jobba för en lyser ögonen eller? Mm. Blir du bländad? Ja. Är det ljusiga ögon? Mm. Jag jobbar till att det är jag. Nej, jag vill inte ha. Doppa din sån. Tack. Mm. Mm. Jag lägger här. Många billig gott, mamma. Ja, vad härligt. Det smakar väldigt gott här. Smakar det väldigt gott där inne? Uppe här. Jaha, mm. Vad dricker du för någonting, Nadine? Jag har kaffe. Det är jag.